Hej alla små Henke Boys. Nu är det dags för att köra en challenge. Try not to laugh. Bellman edition har jag. Det är jag, Henke Boy, Hampa Cool och Maestro som är här. Och Maestro ska läsa de här Bellman-vitsarna för oss. Och vi ska vatten i munnen och skrattar vi så förlorar vi. Så glöm inte efteråt att kommentera vilken ni tyckte var roligast av Bellman-historierna. Så kör vi nu. Det var en gång en rysk, en tysk och en Bellman. De skulle se vem som kunde kissa längst. Ryssen började. Han kissade en meter. Sen var det en tyskens tur. Han pissade 2 meter. Sen var det Bellmans tur. Alltså. Man vet inte hur långt han kissade. Men dagen efter så står det i dagstidningen att Kina hade drabbats av gult regn. Det var en gång en tysk, en rysk om Bellman. Nej, en rysk, en dansk om Bellman var det faktiskt. De skulle kasta en basketboll och se vem som kastade den längst. Först var det ryssens tur. Han kastade den 18 meter. Sen var det danskens tur. Han kastade den 26 meter. Sen var det Bellmans tur. Han kastade den så långt att de inte såg var den tog mark. Nästa dag hörde de på raderna att en kines blivit allvarligt skadad efter att en basketboll hamnat i huvudet. Vi går vidare. Vi klarar. Bellman satt i en bar. Efter en kort stund så blir han full och säger: alla som har varit otrogna i sina äktenskap, de går till höger sida. Och alla idioter, de går till vänster sida. Då kommer en man och frågar Bellman: jag har varit gift med min fru i 20 år. Jag har aldrig varit otrogen. Vilken sida ska man gå till då? Bellman svarar: vänster sida! Det var en gång en tysk, en kines och en Bellman. Hon skulle gå in i en grotta där det fanns en snopp. Fan. Oh shit. Ja, vi fortsätter. Fan. Vad fan, ingen har ju fått en poäng. Eller vad fan? Eller? Jag förlorar den eftersom vi körde först. Ska jag fortsätta läsa den eller? Ja, vi kör vidare nästa. Eller jag vill fan höra hur fan den har slutat. Ja, vi kör. Som sagt, de skulle gå in i en grotta där det fanns en snoppätande drake. Först gick tysken in och efter 20 minuter kommer han ut och snyftar: aj, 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 min snopp. Sen gick Bellman in. Efter 40 minuter kom han ut och sa: aj, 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 min snopp. Sen gick kinesen in och efter en timme kom draken ut och sa: aj, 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 min tand. Sen kom kinesen ut och sa: King Shuang Chong, min snopp är av betong. Fan, ni suger på den båda. Åh, fan! Vi fortsätter. Det var en gång en rysk, en tysk och en Bellman. De skulle tävla om vem som hade den längsta stången. Ryskens stång var 2 meter. Tyskens stång, den var 5 meter. Och Bellmans stång, den var så lång så att den petade Gud i arslet. Då sa ryskan till Bellman: det är ditt fel att det regnar! Jag ställer mig upp lite. Bellman gick till en djurpark. När han skulle mata några apor råkade han trilla in till dem. Då kom en gammal gubbe som sa: kolla vilken ful apa. Då sa hans kompis: nej, det är ingen apa. Det är ju Bellman. Bellman, norsken och Pavarotti. De skulle tävla om vem som kunde skrika högst. Norsken började och han skrek: mamma! Mamma! Men då kom hans mamma och sa att hon skulle vara tyst. Eller att han skulle vara tyst. När det var Pavarottis tur, då vrålade han ur sig en vacker operett så högt han kunde. Åh, vad högt och fint. Nu vinner nog Pavarotti, sa norsken. Men
men sen var det dags för Bellman. Precis som han öppnade munnen så kom en meteor från himlen. Som kraschade precis bredvid alla och undrade hur Bellman kunde få fram ett sånt högt ljud. För det var ingen som såg meteoren krascha. Det var i alla fall vad Bellman sa. Och gick och vann! Det var en gång en rysk, en tysk och en Bellman. De bestämde att de skulle ha en tävling. De skulle kolla vem som kunde gå flest steg på en spiktrappa utan att svära. Ryssen, den kunde gå 50 steg innan han skrek "Jävlar!" Tysken, han kunde gå 100 steg innan han skrek "Helvete!" Bellman, han gick ända upp till Gud. Då sa Gud "Vad fan gör du här?" Tack alla för att ni tittade på dagens challenge. Jag förlorade ju tyvärr och Hampa cool vann. Men jag tycker att jag var den riktiga vinnaren. Men det är ju bara min åsikt. Men glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att kommentera vilken ni tyckte var den roligaste Bellman-historien. Så kör vi tills, ja, så ses vi nästa gång.